behandla svaret från miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet, på interpellation nummer 65 av Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, om slutförvar för använt kärnbränsle. Ordet går först till miljö- och klimatministern. Varsågod. Herr talman, Mattias Bäckström Johansson har frågat mig när regeringen senast avser att fatta beslut om tillstånd respektive tillåtlighet för slutförvar för använt kärnbränsle. Inledningsvis vill jag framhålla att regeringen välkomnar Östhammars kommuns beslut att tillstyrka ett slutförvar i kommunen. Det är ett viktigt steg i processen. Men frågan om slutförvaring av använt kärnbränsle är en komplex och viktig fråga. Det är ett av de största miljöärendena i Sverige någonsin. Svensk kärnbränslehantering AB:s ansökan om ett system för slutförvaring av använt kärnbränsle prövas både enligt miljöbalken och enligt lagen om kärnteknisk verksamhet. Ansökningarna avser ett sammanhängande system. Där ingår både lokaliseringen, det vill säga platsen, och metoden att förvara. Ansökningarna hanteras samlat och regeringen planerar att besluta om ärendena vid samma tillfälle. Innan besluten kan tas behöver regeringen göra en noggrann bedömning. Samtliga delar som ingår i det sammanhängande systemet, liksom systemet som helhet, behöver granskas ingående. Det behöver vara helt klarlagt att hela systemet är säkert och håller i 100 000 år. Därtill är det av stor vikt att hela prövningen och processen för ett slutförvar sker på ett oberoende, transparent och öppet sätt. Det är viktigt för processen och för acceptansen av det framtida slutförvaret att alla berörda får tycka till under prövningens gång. Därför bereds ärendena fortsatt inom regeringskansliet. Vi analyserar för närvarande om det återstår något vad gäller handläggningen av ärendena enligt miljöbalken och kärntekniklagen innan regeringen kan fatta beslut. Det går för närvarande inte att bedöma när ärendet kommer att avgöras, men arbetet är prioriterat och bedrivs skyndsamt. Tack, herr talman. Tack. Ordet går till interpellanten Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Och jag får inledningsvis tacka statsrådet för svaret på min interpellation. Frågan om ett slutförvar för använt kärnbränsle är viktig, dels för Sverige som en kärnkraftsnation, men även för att på ett ansvarsfullt sätt för kommande generationer omhänderta det sedan tidigare använda kärnbränslet, vilket måste tas om hand oaktat vilken inställning som man har till kärnkraften. I det svar som lämnats på interpellationen så lyfter ju statsrådet att det är av stor vikt att hela prövningen och processen för ett slutförvar ska ske på ett oberoende, transparent, öppet sätt. Att det är viktigt för processen och för acceptansen av det framtida slutförvaret kring att alla ska få tycka till under prövningens gång. Och det är givetvis någonting jag håller med till fullo om, men undan någonstans, herr talman, är det inte precis det som nu och under mycket lång tid har skett. Arbetet med ett slutförvar för att använda kärnbränslet i Sverige har pågått sedan 70-talet, när man inledde de första geologiska studierna om plats och lämpliga platser. Under den kommande decenniet så utfördes även typområdesundersökningar där en lokaliseringsprocess landade i att Östhammar och Oskarshamns kommun var lämpliga kandidater. Där förstudier och platsundersökningar har genomförts från 90-talet. Man har i de här respektive kommunerna jobbat med att bygga upp kompetens i frågan, bedrivit granskning kontinuerligt sedan dess. Något som under processens gång har inkluderat civilsamhälle, politiker, expertis och som har präglats av just de här sakerna. Och där det har varit fullt möjligt att besöka de anläggningar för slutförvarsmetoden även för allmänheten. SKB har även vart tredje år sedan 1986, det vill säga över 30 års tid, lämnat in rapporter över forskning, utveckling, demonstration om metoder för hantering och slutförvaring av kärnavfall. Rapporten lämnas in till Strålsäkerhetsmyndigheten för granskning, varpå myndigheten yttrar sig till regeringen och regeringen beslutar därefter om industrin har genomfört sitt FUD-program på det sätt som man är skyldig att göra. Och det här programmet skickas till ett 50-tal organisationer där målsättning och syftet med det arbetet är ju just att en ansökan om slutförvar ska kunna uppfylla de krav som ställs.
Ansökan om att bygga ett slutförvar lämnades in 2011 och förutom av myndigheternas egna experter granskades underlaget av ett stort antal remissinstanser, berörda kommuner, länsstyrelser, universitet, högskolor, miljöorganisationer med flera som alla fått säga till vad de tycker. Staten begärde också att oberoende internationell granskning skulle ske av den långsiktiga säkerheten efter förslutningen för kärnbränsleförvaret, vilken utfördes av en expertgrupp utsedd av OECDs kärnenergibyrå och som under 2012 lämnade sin slutrapport med ett gott betyg. Därefter så har ju Strålsäkerhetsmyndigheten och Mark- och miljödomstolen hanterat de här och inkommit med sina respektive yttranden, där man från SSM:s sida tillstyrker ansökan om tillstånd att få bygga en inkapslingsanläggning och ett slutförvar för använt kärnbränsle. Motsvarande från Mark- och miljödomstolen med tillstyrkan i sak som vad gäller platsen och att man uppfyller de krav som finns enligt miljöbalken. Nu ska vi se. Och nyligen så har man ju då även hanterat det i Oskarshamn som man hanterat det sedan tidigare vad gäller vetofrågan för inkapslingsanläggningen. Men även i Östhammars kommun nu nyligen så har man ju hanterat ansökan om slutförvar och prövat vetofrågan. Det enda hinder som någonstans återstår för att föra processen vidare, det är ju att regeringen ska fatta ett beslut om tillåtlighet. Men ändå så ger man henne ett svar som nästan signalerar att vi skulle vara tidigt in i en process och att det är det man vill berätta vad den ska präglas av. Det här är ett arbete som har pågått under väldigt, väldigt lång tid. Och därför, herr talman, så är ju frågan, vad är det för någonting som statsrådet och regeringen menar behöver granskas mer ingående än det som redan har skett? Tack. Tack, miljö- och klimatministern. Ja, tack herr talman och tack Mattias Bäckström Johansson för frågan. Jag vill börja med att understryka att trots den långa historiken som ledamoten beskriver så kom de här ärendena in till regeringen i januari 2018. Och eftersom domstolen i sitt yttrande efterfrågade kompletteringar bland annat avseende kopparkorrosion så ombads Svensk kärnbränslehantering att komplettera sin ansökan. Den kompletteringen remitterades därefter och från april till mitten av juni 2020 så kungjordes kompletteringen. Syftet med kungörelsen är att alla ska ha möjlighet att yttra sig i ärendena. Det kom in synpunkter i kungörelsen som departementet arbetar med. Slutförvarsfrågan är komplex och det är viktigt att regeringen beaktar alla delar och synpunkter noga. Och låt mig säga någonting om vad det är den här ansökan och de här ansökandena och ärendena handlar om. Det är alltså Svensk kärnbränslehantering har ansökt om tillstånd enligt miljöbalken och lagen om kärnteknisk verksamhet till anläggningar i ett sammanhängande system för slutförvaring av använt kärnbränsle och radioaktivt avfall. Den ansökta verksamheten, det här sammanhängande systemet, omfattar en inkapslingsanläggning i Oskarshamns kommun och en slutförvarsanläggning i Forsmark i Östhammars kommun. Och ansökan omfattar även en kapacitetsutbyggnad av mellanlagret Klabb. Ansökan avser slutförvar av 12 000 ton använt kärnbränsle cirka 500 meter ner i berggrunden i Östhammars kommun. Bara för att understryka allvaret i det här beslutet så kan man väl säga att de här 12 000 tonen, varje gram är så radioaktivt att det vid kontakt kan orsaka dödlighet. Så det här är ju förstås någonting som är oerhört viktigt att vi är väldigt säkra på att det beslut vi fattar är hållbart över tid och då pratar vi om 100 000 år även om jag är medveten om att radioaktiviteten klingar av. Vi lyssnar på våra expertmyndigheter men beslutet ligger på regeringens bord. Och det är regeringens uppgift att säkerställa att hela prövningen och hela processen sker på ett oberoende och öppet sätt. Och att alla får möjlighet att säga sitt och att beslutet är brett förankrat. Och vi avvaktar naturligtvis de lotförsök som fortfarande återstår från där Säkerhetsmyndigheten kommer komma in i februari 2021. Och
där man då tittar på kopparkorrosionen ytterligare. Och vilket ju är någonting som är oerhört viktigt att få ytterligare ett faktaunderlag kring. Och vi behöver också analysera vilka ytterligare handläggningssteg som kan behövas. Och de synpunkter från regeringens kärnavfallsråd som också har inkommit är någonting som vi också naturligtvis beaktar. Tack, herr talman. Tack, Mattias Bäckström Johansson. Tack, herr talman. Och ja, ett gott betyg över arbete och forskning som har bedrivits kring den svenska slutförvarsmodellen. Det är ju det faktum att en annan regering redan har godkänt den. Det är ju så att det slutförvar som kommer att byggas i Finland, det ska byggas på den metod som baserar sig då på den svenska KBS-3-metoden, som är samma metod i den ansökan som finns för det slutförvar som ska byggas i Sverige också. Ansökan om att bygga slutförvaret i Finland lämnades in 2012, och i februari 2015 så lämnade STUK, det vill säga den finska motsvarigheten till SSM, sitt yttrande om att de bedömer att anläggningen kan byggas säkert, och ett regeringsbeslut fattades sedan i november 2015. Det statsrådet även undvikit att nämna är ju att departementet har haft en granskningsgrupp som arbetat med ärendet under flera år redan. I Finland tog det alltså mindre än 3 år från att ansökan kom in till beslut var fattat utav regeringen. I Sverige så passerar vi 9 år redan för motsvarande process. Det tog cirka 9 månader för den finska regeringen att fatta ett beslut efter att man fått underlagen från sin motsvarande expertmyndighet. Medan nu i Sverige redan har passerat det dubbla. Här saknas det istället ens en möjlighet eller ens någon form av guidning kring när kan ett beslut eventuellt komma. Och allting är väldigt osäkert från regeringens sida. Och tyvärr, talman, så är det inget enskilt undantag. En annan aspekt som gör det att det finns en bortre gräns gällande just hur lång tid beslutet får ta, det är ju det faktum av att det riskerar att bli fullt i mellanlagret i Klabb i Oskarshamn. Någonting som skulle få förödande konsekvenser för den svenska effektförsörjningen och elförsörjningen, där man då skulle få problem att kunna köra kärnkraftverk vidare. Gällande den process som har varit i kommunen, så är det ju på det sättet att både Oskarshamns och Östhammars kommun, som då mellanlagar respektive avser att slutföra det, har skrivit ett gemensamt brev till regeringen där man efterfrågar just en tidplan och där ett skyndsamt beslut önskas. En högst rimlig förväntan där man under väldigt lång tid har tagit ett nationellt ansvar. Och regeringen väljer ofta att luta sig just mot förvaltningsmyndigheterna när det kommer till olika beslut och framhåller vikten av detta, vilket var exempelvis föremål i den föregående interpellationsdebatten. I det här fallet så väljer man att inte direkt luta sig mot den egna expertmyndigheten. För Strålsäkerhetsmyndigheten har ju redan tillstyrkt ansökan. Mark- och miljödomstolen har sagt ja till de frågor som rör platsen, Forsmark, berget, bufferten och miljökonsekvensbeskrivningen. Snarare undergräver man dem genom att säga att ansvaret så att säga är att man ska titta vidare på det här och att allt är inte analyserat, det kan återstå något, vi har eventuellt missat något. Och därför, herr talman, så undrar man, litar man inte på expertmyndigheterna från regeringens sida? Och anser inte statsrådet att det vore rimligt med åtminstone en förväntansbild om när ett beslut kan komma? Tack. Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman, och tack återigen Mattias Bäckström Johansson. Jag vill börja med att understryka att den finska beslutsprocessen skiljer sig från den svenska. Där är det riksdagen och myndigheter som tar beslut. Och den finska riksdagen godkände processen i början av 2000-talet. Därefter gav Strålsäkerhetsmyndighetens finska systermyndighet, Strålsäkerhetscentralen Posiva, grönt ljus år 2016 för att börja bygga en slutförvaringsanläggning. Och i Finland menar man att just nu att KBS-3-metoden är det enda sättet och det säkraste sättet att slutförvara det använda kärnbränslet, om det inte kommer någon ny forskning som säger att man kan vidareutveckla eller använda kärnbränslet på nytt. Här i Sverige har vi då en något annan ordning enligt miljöbalken och kärntekniklagen, så är det här ärendet då på regeringens bord. Och det handlar ju också om att regeringen ska ta ett ansvar för att det beslut som fattas är någonting som är hållbart över tid
Och det här är det största miljöprövningsärendet i modern tid, skulle jag påstå. I alla fall det största ärendet på Miljödepartementets bord. Som ju då ska vara hållbart över så lång tid som 100 000 år. Vilket är smått svindlande. Och det är klart att här finns det ju tekniska delar att ta ställning till. Men det finns ju också de delar som handlar om exempelvis kunskapsöverföring över tid. Med mycket farligt material i ett slutförvar. Hur man ska kunna informera kommande generationer om vad detta är för någonting. Vi kan ju bara jämföra med pyramiderna och hieroglyfer och veta att vi idag inte vet vad som står fullt ut. Vad det är för information som de forntida egyptierna lämnade efter sig. Det är många sådana stora svindlande frågor som den här regeringen nu också väger in i det här beslutet. Och vad vi behöver också vara fullständigt säkra på är att vi tar varje steg i den här processen på rätt sätt. Och det finns fortfarande ett utestående LOT-försök som regeringen avvaktar Strålsäkerhetsmyndighetens analys. Som jag sa kommer den i februari 2021. Och det är på inget sätt orimligt att invänta den med tanke på det här ärendets verkligt långsiktiga stora påverkan på miljön och att vi behöver vara så säkra som vi någonsin kan. Och angående hur snabbt man ska kunna ge en tidsplan så vill jag ju ändå påpeka att det var bara det var 2 veckor sedan som kommunfullmäktige i Östhammars kommun beslutade om att inte använda sitt veto i den här frågan. Och regeringen fortsätter att behandla det här ärendet med yttersta noggrannhet. Tack, herr talman. Tack. Mattias Bäckström Johansson, slutanförande. Tack, talman. Och avslutningsvis tackar statsrådet för debatten. Det är viktigt att processen bedrivs oberoende, transparent och öppet. Det delar givetvis vi också från Sverigedemokraternas sida. Men det är ju någonting som jag menar och vi menar på har gjorts och gjorts under väldigt lång tid på ett sätt som imponerar globalt också. Så långt välkomna ändå som sagt att man från statsrådets och regeringens sida säger att man arbetar med att godkänna ansökan om slutför för använt kärnbränsle, att det är prioriterat och att det bedrivs just skyndsamt. Men det som däremot bekymrar mig det är att det snarare signaleras raka motsatsen i allting än det som sägs bortom just de orden. För det är också viktigt att man i en sån här ärendeprocess fattar beslut, vilket är där vi någonstans befinner oss. Framförallt med bakgrund i att ärendet har beretts under väldigt lång tid på ett mycket transparent sätt, där tillstyrkan finns från regeringens egna expertmyndighet, den mark- och miljödomstolen, som tidigare nämnt sagt ja till de frågor som gör just plats, berget, bufferten och miljökonsekvensbeskrivningen. Och då man på Miljödepartementet även har en granskningsgrupp som arbetat med ärendet under flera år. Arbetet har som sagt bedrivits under decennier i både Östhammar och Oskarshamns kommun. Och där man känner att man är i mål med sina respektive processer. Och då tycker vi att det någonstans är rimligt att kunna ge besked om en tidplan eller om en rimlig förväntansbild. Att inte lämna det, det tycker jag någonstans är under all kritik i och med att här så behöver man någon form av besked. Det är viktigt att komma framåt i frågan om ett slutförvar, vilket är viktigt för att också kunna ta ansvar och för att kunna ta hand om det sedan tidigare använda kärnbränslet. Och min och Sverigedemokraternas uppfattning är att vi är där. Och herr talman, sista frågan är ju ändå är att regeringen skyndsamt ska fatta beslut i fråga om tillstånd respektive tillåtlighet för slutförvar av använt kärnbränsle. Och det får statsrådet ta med sig som ett medskick från vårt håll. Tack. Tack. Slutanförande, miljö- och klimatministern. Ja, tack herr talman och tack ledamoten återigen för frågan. Det är viktigt att understryka att regeringen ska ju pröva både de här delarna i ansökningarna men också det sammanhängande systemet och i ett mycket långt tidsperspektiv. Och det här är ett oerhört stort 2 stora ärenden under 2 olika lagstiftningar. Och det är viktigt att vi så långt det absolut är möjligt att vi kan tillförsäkra att det sammanhängande systemet
och de olika delarna i detta system är det som är tillräckligt bra för att kunna gå vidare med. Och regeringen behandlar det här ärendet så effektivt och skyndsamt som möjligt. Tack, herr talman. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 65 av Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, om slutförvar för använd